Ska vi titta med avrundning? Avrundning betyder att din lärare bestämmer vad ska du avrunda till. Till exempel om jag har 156 394 till exempel. Om jag säger så här att ni ska avrunda den till hundratal. Vad ska man titta på då? Så tittar man den till 3 och 4. Man tittar på 3 och 4. Man tittar där och sen delar man på något sätt där. Om den är som är höger till linjen då om det är 5 uppåt, då adderar man ettan där. Om det är 4 neråt så adderar man ingenting eller man bara får bort de 9 och de siffrorna och då blir det bara 3 då, om man säger så. Men i det här fallet så har vi 156 400, säger man, om man är hundratal. Ska vi se, ge någonstans kanske 240. Fem tusen 347 till exempel. Så om det är hundratal så tittar jag även där. De här två tittar jag. Så har jag 245 300 blir det. Därför jag har fyra. Det är mindre än fem. Okej. Okay. Om det är tusen då. Eller 10 000. 10 000 del. Nej, tiotusental. Tiotusental. Jag skriver en gång till. 394. Vad ska jag titta då? Så jag ska titta på 10 000 och 1 000. Alltså dessa två tittar jag. De två. Så ettan där. Och så sex där ju. Ja. Sex. Så har jag 60 000 istället. Därför att det är ju 6 är större än 5. 5 uppåt så adderar man ettan till den som finns på vänster. Här är det exakt samma. Där ska vi titta. Då har vi ju 4 och 5 så det blir här 250 000. Okej, okay. Om vi ska säga tiotal då. Tiotal bara. Skriver igen 156 394. Och då tittar både på 9 och 4. Jag kan göra tydligare där. 94. Så, vi tittar på 9 och 4 där. Så har vi 4 där så det ska vara 156 390. Här då, 245 347 och så tittar jag på 4 och 7. 7 är ju större än 5. Då blir det 245 350. Varför är det viktigt att avrunda då? Jo, som ni har märkt kanske om ni tänker på sådana här rubrikerna. Så de skriver inte exakta, de skriver ungefärliga eller avrundade de, antingen bestämmer de om de vill bestämma i hundratal eller sånt. Det lämpliga de gör. Det här för heltal, vad gör man när det är decimaltal då? Till exempel 27,493 till exempel. Och säger jag till er att ni ska omvandla den till två decimaler. Två decimaler. Och sen säger jag att det ska vara en decimal. Och sen heltal. Och sen tiotal då. Därför jag har ju tiotal där. Okej, okay. Ska vi titta? Jag skriver den också så att ni ser. 27,493
Två decimaler kan det vara, så det betyder att jag har 40, den här som jag ska titta, 9,3. 9,3. Så ser vi att 3 är mindre än 5, så det måste vara 27,49. En decimal är 27,493. Då tittar jag på 4 och 9. Och då har jag, det kan jag göra kanske här. Då har jag 9 är ju mer än 5, så har jag 27,5. Heltal, så tittar jag på 4, 9, 3, tittar jag på 7 och 4 där då. Och det är ju 4 är mindre än 5, så har jag 27 bara kvar. Tiotal, så tittar jag på 493, så tittar jag på 2 och 7. Så är 7 är större än 5, så det måste vara här är 30. Mm. Hoppas att ni förstått den eller kommer ihåg den från grundskolan. Jag tror jag stannar där och jag hoppas att ni har lärt er lite grann igen i alla fall. Ha det bra.